Tillväxt det är det vi alla letar som investerare, det är det som får aktiekurserna att stiga. Och I det här avsnittet så ska vi ta och kika på hur kan du hitta billig tillväxt? Jag pratar PEG-talet. PEG-talet är ett nyckeltal likt många andra, men det försöker att leta fram billig tillväxt, alltså låga aktiekurser men en hög tillväxt. Det klassiska PE-talet det sätter ju priset per aktie delat på vinsten per aktie. På engelskan har man ju price genom earnings. PEG-talet, det tar helt enkelt och sätter PE-talet genom senaste årets vinsttillväxt. Growth. Då har vi ju slutcirkeln PEG. Och Poängen med det här då är att försöka hitta så hög tillväxt som möjligt till ett så lågt pris? pe talet säger ju egentligen hur mycket betalar vi för vinsten? Så ett högre, en högre vinsttillväxtsiffra, lägre PE, alltså bättre PEG-tal. Man brukar säga ett PEG-tal på 1. Har vi nu ett PE-tal 15, vinsttillväxt senaste året 15 15 delat på 15, ja då har vi ju talet 1. Där har vi mellanläget. Du vill ju få mer tillväxt än vad du betalar för. Säg att p talet fortfarande är 15 men vinsten senaste året har stigit med 20 Då får du ett peggtal på 0,75, alltså under 1. Där har vi alltså billig tillväxt. Så ju lägre peggtal, teoretiskt sett bättre. Det är hela poängen. Sen så behöver man ju ha lite i baktanken då. Okej, okay, hur kan det komma sig att det är lågt? Det kan ju vara så att aktiepriset har tagit väldigt mycket stryk. P-talet är väldigt nedtryckt av någon extern faktor. Då blir ju p talet lågt. Men det kan ju finnas en anledning att det är nedtryckt. Det kan ju liksom finnas en överhängande fara. så att du måste också tänka baksidan av det. Samma sak med vinst vinsttillväxten. Det kan ju vara så att det har skett någon engångsföreteelse. Någonting extraordinärt det här året. Såld av en affärsverksamhet, slutit en stor kund som har genererat en väldigt stor intäkt just det här året. Någonting som avviker som har gjort en liksom spike i kurvan. Ja, då är ju den siffran lite dopad. Jag ska visa dig några sätt hur man kan komma runt det där, men Poängen här jag har är att inget nyckeltal funkar i sin ensamhet. Men det här är det ganska bra att i alla fall sortera fram billig tillväxt. Så här har jag kollat in då ett gäng på Stockholmsbörsen som har just låga peggtal. Då har jag sorterat på peggtalet och tagit egentligen då alla listorna på Stockholmsbörsen. Mid, small och large cap. Uh, och PEG-talet på en del av de här är ju hela vägen ner till 0,1 med andra ord väldigt bra tillväxt i förhållande till P talet Och då ser vi ju här, uh, Sandvik ligger högst upp med ett P tal på 12 och en vinsttillväxt senaste året på 116%. Det ger ett PEG-tal avrundat till 0,1. Och det finns ändå ett bra gäng industribolag som handlas till ganska låga p tal och ändå haft en god tillväxt senaste året. Sen även lite bostad fastighetsutvecklare. Beskab, eh, Stendörren. Där skulle jag säga att det är lite vanskligt att använda PEG-talet. Både fastighetsbolag och investmentbolag är ju sådana bolag som generellt sett är svåra att använda p-tal utan värderas på andra sätt. Och svåra att använda p-tal. Ja, då blir det ju vanskligt även med PEG-talet. Ja. Det här är ju att kolla p-talet just nu och sen vinsttillväxten som varit senaste året. En liten kvalitetsfaktor för att göra det lite bättre underbyggt. Det är ju också kolla på lite längre Sikt. Skulle jag bara sorterat på Stockholmsbörsen efter låga peggtal nu. Då skulle man få med väldigt många som har haft en så här väldigt kraftig vinsttillväxt senaste året. Eller någon form av engångsföreteelse. Och det var ju de vi ville försöka få bort. Så därför kolla även på lite längre års historik. Nu valde jag tre år för att ändå ge möjlighet till lite nyare bolag som har varit inne på börsen bara en liten kortare tid. Man skulle kunna ta fem år också givetvis. Eh, alltså kolla PEG-talet, tre år snittet. Och då bygger man ju det genom P talet tre års snitt och årliga vinsttillväxten i snitt då senaste tre åren. Så då har vi ju säkerställt någonstans att ja, Ta Sandvik de har de senaste tre åren i snitt haft en årlig vinsttillväxt om 88 Nu Det här året ja, då har det varit lite bättre än medel, men inte på något sätt jätte, jätteavvikande. Eh, men då ser man Bestcab, inte haft så där galet kraftig vinsttillväxt utan, och som sagt, P tal lite vanskligt att använda på ett sånt fastighetsbolag. Eh, men lägg på historien så får du en lite bättre Liksom, eh, överblick och en säkerhet i att det inte är en engångsföreteelse just nu. Sen, min upp, eller så här, jag använder peggtalet som ett bra sätt att sortera fram. Sen är det ju av allra högsta relevans att göra en djupare analys om varje enskilt bolag innan man springer på köpknappen. Jag gör som så att jag kastar in hela listan i blogginlägget som tillhör det här klippet. Du hittar det i beskrivningen nedan. Där kan du se dem alla aktierna och grotta dig ner i listan på egen hand. Sen så tänkte jag jag slänger in som en liten extra bonus. Tre stycken utländska bolag som också handlas till väldigt låga pegtal. Då har vi norska Orkla, matkoncernen och sen har vi tyska Biluthyraren. Sixt och även amerikanska sophanteringsbolaget Waste Management. Har låga peg just nu, bra snitt historiskt, handlas till ganska rimliga PE-tal. Där har du en bra lista att utgå ifrån och sedan göra lite mer analys på framöver. Och ett litet extra tack till tjänsten Börsdata som nu öppnat upp för utländska bolag att enkelt kunna screena och sortera. Det är där jag hittat källan eller hittat informationen. Det här var PEG-talet. Ett bra sätt att sortera fram billig tillväxt. Sen som alltid, gör en djupare analys innan man klickar på köpknappen. Hoppas du har gett dig en bra utgångspunkt i alla fall att börja analysera ifrån. Och som sagt, jag skickar med dig. Använd det, men förstå för och nackdelarna. Se till att säkerställa att det inte är några engångsföreteelser som har påverkat peg just det här året så kommer du klara det alldeles utmärkt. Och så uppmanar jag dig dela och eh, lajka gärna det här klippet så vet vi ju vad ni gillar och vad ni vill se mer av. Kommentera gärna också. Så tar vi och plockar upp det där och helt enkelt skapar det framöver. Jag säger lycka till med peg investeringarna.